Sådär då. Då var vi live från Järvsöbacken med Peter. Ja. Välkommen. Tack. Eller jag vet inte om jag ska välkomna dig. Det är ju du som jobbar och håller till här egentligen. Kul att du är här. Jag tänkte att vi skulle smygstarta vinterpeppet. Jag vet att det där är lite känsligt för en del. Men jag tänkte vi kan bara smyga in det lite grann och sen så återgår vi till sommaren i ett par veckor till. Vinter, det är alltid vinter hos mig. Eller hur? Ja. Hur har sommaren varit? Nej, men det har varit en bra sommar. Ja. Det har varit skönt. Vi har gjort det man brukar göra på en sommar. Springa mycket, cykla mycket och sen så vara mycket ute. Det är skönt. Ni flyr Järvsö lite grann på sommaren. Jag kommer ju ner från västkusten, så då åker vi ner till västkusten i några veckor och träffar mina släktingar och sånt där nere och är där ett tag. Men så fort när juli närmar sig slutet så vi brukar allt, har blivit kortare och kortare där nere, utan vi blir längre och längre här uppe så vi kommer tillbaka, för det finns ju så mycket att göra här nu på sommaren också. Mm. Så vi har maxat Järvsö nu här under 3-4 veckor här och gjort allt det man ska göra på en hel sommar. Härligt. Vi har en sån här skön dimslöja över Järvsö den här morgonen. Jag brukar fråga om den som är gäst brukar vara morgonpigg eller morgontrött. Är du tidigt på morgonen? Nej, men jag tvingar mig själv på att gå upp tidigt på morgon, i alla fall på vintern. Ja. På sommaren så då sover jag tills jag vaknar, tänkte jag sagt. Men på vintern och på övriga tider då går jag upp hyfsat tidigt. Mellan 6 och 7 i alla fall. Ja. Så det är... Ja, jag somnar tidigt också. Jaså, okej. Okay. Ja, det blir mycket sömn. Ja, det blir det. Det är bra. Ja, det är bra. Kaffe då? Det är ju min stora last. Ja, men jag dricker kaffe. Det gör jag. Ja. Men det är inte... Jag är ingen kaffekärring om man säger så, utan jag dricker kaffe mer för sällskap och så här, och ja, det är ett trevligt sätt att umgås över, tycker jag. Mm. Ja, då där är väl jag inte så, jag dricker väl kanske lite för mycket kaffe, men ja, det är väl det är vad det är liksom. Mm. Vad heter det under vintersäsongen då? Hur ser en typisk dag ut för dig, eller för dig och familjen? Ja. När säsongen har dragit igång, så ja, säga. Precis. Nej, men en vinterdag. Ann, frun, är ju otroligt aktiv. Hon går alltid upp klockan 6 på morgon. Och då är det antingen morgongympa eller så går hon upp i backen och går i backen. Och det händer att hon får med mig också. Så det brukar vi göra. Men sen annars så är det ju gå upp tidigt och sen så åka upp på kontoret strax före 8. Och då svarar man på mejl och grejer och har en hel del möten inbokat, brukar det vara. Och träffa personalen och längtas efter att det ska komma gäster. Liksom. Så, men det är mycket på kontoret. Och sen så när backarna öppnar framåt 9 så brukar jag vara nere och hälsa på gästerna och se till. Det är kul att se vilka som kommer. Det brukar vara ganska lika samma folk som kommer tidigt där. Det beror på vilka dagar det är såklart. Men om man är en helg när det är många tusen personer, då är det folk redan från 8:30 som hänger på låset. Liksom. Men annars så brukar de flesta komma på 9:30. Nej, sen så är det... Försöker vara ute mycket. Försöker vara ute bland gästerna och åka skidor helt enkelt. Och ja. Men som sagt, det är ingen dag är den andra lik. Det kan jag säga. När drar ni igång här då på morgonen? Nej, men några kör ja, precis. Runt. Alltså det är ju dygnet runt här. Det är ju, pistmaskinerna går ju dygnet runt. Och många börjar klockan 7 på morgon. Och startar upp med skidpatrullen och pistören. Vi har en extra pistmaskinsförare som brukar komma vid 6 på morgon för att kolla upp om det har varit konstigt väder under natten. Liksom, så gör man en genomgång på morgon och kollar igenom och är redo att kunna gå ut med pistmaskin om det behövs också. Så här är folk dygnet runt. På vintertid i alla fall. Då. Från hösten, vi brukar öppna slutet på november och från det så är det folk dygnet runt här. Ja. Vad heter det? Hur många skiddagar får du ihop på en säsong då? Hinner du åka någonting eller? Ja. Dels, alltså vi sitter ju här nu. Nu borde ni höra, tänker jag. Det får gärna någon...
säga om det funkar. Kan någon säga om vi hörs? Ja, precis. Hörs ljudet? Vi kan ju... Ja, det är typiskt. Alltså. Vi kan kolla så här. Jag tänkte så här också när jag vaknade i morse. Så här, den här, nu, idag ska allting funka. Det ska bli helt felfritt. Men det var kanske lite mycket bevärt, helt enkelt. Begärt. Nu hör jag, säger Maria. Ja, men då så. Jag vet inte riktigt var vi var, men vi pratade om det här med olika skidanläggningar och ni jobbar ihop genom Slau. Mm. Är alla anläggningar i Sverige anslutna till Slau, eller hur funkar det? Ja. Kan man vara utanför? Liksom? Ja, det kan man ju vara, men det är ju 99,9% av alla anläggningar som jobbar aktivt. Liksom. Det finns ju många anläggningar som drivs ideellt också. Liksom. Men jag tror att alla är med i Slau i stort sett. Liksom. Mm. De som har någon verksamhet, som bedriver någon verksamhet. Liksom. Så är det. Så, och det är ju tryggt att ha och kunna, om man har frågor som man inte kan få svar på, då kan man vända sig till dem då. Så, ja, det känns bra. Ja. Du försöker åka lite grann, säger du, på vinter, under vintersäsongen här i backen. Familjen då? Hur hinner de åka mer eller mindre? Ja, nej, men de åker jättemycket. Det är både, alltså, min fru Ann jobbar ju i skidanläggningen och barna jobbar ju också här nu. Nu börjar de bli stora, liksom de är 15 och 19. Så de har börjat jobba lite grann och jobbat i hyran och jobbat i liften och jobbat lite så här runt omkring här. Och diskat och städat och göra lite sådana grejer. Så de åker också jättemycket. Barnen har ju åkt. Alltså, de håller ju på att tävla nästan, känns det som, för att hinna med så många skiddagar som möjligt. Så de har ju, jag vet att de har toppat på en 120 skiddagar i flera år faktiskt. Då undrar man ju, hur lång är en säsong? Ja, alltså, men den är ju ungefär 120 skiddagar. 120-125. Sen så, man kan ju åka skidor före vi öppnar och efter vi har stängt också. Och det gör ju vi. Så ja, vi åker ju gärna någon skidresa innan vi har öppnat och åker någonstans. Eller, och även efter. Det finns ju snö länge, om man säger ja, så. Även långt in i april och i maj månad så går det ju fint att åka skidor om man vill det. Åker ni upp till typ Riksgränsen, Abisko? Ja, Norge och norra Sverige eller Norge. Mm. Ja, så är det väl liksom. Så ja, försöka dra ut på det lite. Så är det ju. Så man verkligen får känna att, ja, att man kan längtas till nästa säsong tidigt. Liksom. Du vill ha en så lång vintersäsong som möjligt? Ja, men jag gillar när det är långa vintersäsonger, såklart. Sen så har allt sitt. Liksom. Det som jag sa innan, om det nu hördes, det var ju att 4 årstider här i Järvsö, det är ju det jag gillar, liksom, att det finns, att vi har en sommar här och en bra vår, en bra höst, liksom, så man kan göra olika saker, såklart. Och det är också tjusningen. Nu har man ju börjat faktiskt, fast det är full sommar här i Järvsö fortfarande. Så nu har ju i alla fall jag börjat tänka rejält på vintern och börjat bli lite sugen på att få ta de första svängarna här igen. Mm. Härligt. För 2 år sedan så färdigställdes ju en ny lift. Mm. Tycker ni att det har blivit som ni hoppades? Ja, men det var ett rejält lyft, får man säga. Det är den här nya sexstolsliften, såklart, som du pratar om. Vi har ju ända sedan vi öppnade södra skidområdet, alltså år 2000 öppnade vi, byggde vi en tvåstolslift där. Och sen 2011 öppnade vi lite fler, ytterligare en lift där och fler nedfarter där. Och hela tiden har vi sett hur södra sidan av berget har blivit mer och mer populärt, och det har byggts 2 hotell där på den sidan och mycket boende. Och just den här kopplingen mellan byn och berget har blivit på ett bra sätt, det tycker jag. Och då har, ska man säga, vi har ju aldrig haft råd tidigare att bygga en ny lift. Så det var första gången som vi byggde en ny lift, liksom. Och att det var en sexstolslift. Och många anläggningar runt omkring i Sverige och även i Europa har ju byggt sexstolsliftar. Och just det här för att man kan åka hela familjen tillsammans. Och vi är ju en familjeanläggning, liksom. Och man vill ju snabbt komma upp och snabbt och tryggt komma upp, och så kan man gemensamt åka ner.
då är det mycket trevligare att kunna sitta 6 stycken i samma stol, om man säger så, än 2. Och att det tar 2,5 minuter upp, eller istället för 6 minuter som det tog tidigare. Så det var en liten en dröm som gick i uppfyllelse, tycker jag, när man fick öppna upp med en 6-stolslift där. Det är en härlig känsla. Mm. Jag tänkte vi skulle prata vidare om liften, men vi ska faktiskt kolla på lite filmer från bygget. Mm, spännande. Och den här filmen är egentligen 10 minuter lång och jag har bara kortat ner till 3, så att det är lite komprimerat. Och när vi kommer in här så ska man börja sätta upp liftstolparna med hjälp av helikopter. Yes. Gypsy 207, contact 175, 72 miles. Looks like a flight of 2, Angels 10. Close up, turn showing 78 miles. 207, 61 miles now, turn 180, Angels 8. Close out, we're heading north. Okay, let's take her down now, we're going down. Vad tänker du när du ser det? Ja, men det är häftigt. Det är liksom, ja, det är roligt. Jag minns ju, var ju du som gjorde den filmen, kommer jag ihåg. Vi tittade på den när vi hade någon liten invigning där, 10-12 minuter. Ja, det var häftigt. Det är så många grejer man glömmer längs med vägen liksom. Men det är härlig känsla och fina skidbilder på slutet där också. Ja, det viktigaste av vinter. Ja, precis. Men en sån här lift, och som du sa, det är ju liksom en ganska stor investering också. När börjar liksom ett sånt här projekt? När kommer första idén till liksom att det står på plats? Idén från början tror jag det var svärfar Dick och Nisse, våran driftchef då, som började med tankarna och idéerna om det där. För det har ju som sagt funnits under många, många år. Och det är en lång process kan man säga. Men vi tittar ju hela tiden och det är våran personal och våra gäster som styr utvecklingen på anläggningen här. Det kan jag säga helt och hållet att det är deras
personalen och våra gästers tankar och idéer som bestämmer och styr hur vi ska utvecklas. Och vi samlar in den informationen hela tiden. Och sen utifrån vad de tankarna och idéerna som finns så utvecklar vi anläggningen. Och det kan ju vara allt ifrån att det behövs mer krokar i en värmestuga eller att det behövs en ny lift någonstans. Eller mer parkeringar eller större värmestugor eller bättre barnområde eller ja, bättre snösystem. Ja. För ja, alla de här grejerna, det är våra gäster som styr som sagt var. Men sen så plockar vi ihop det där tillsammans med erfarenheterna som vi får när vi är ute och tittar på vad andra gör. Och sen utifrån de delarna då så syr vi ihop och gör planer då för, så vi hela tiden kan jobba framåt. Så vi har alltid en ettårsplan och en treårsplan och så en liten tioårsplan kan man säga där vi tänker framåt. Så det är spännande. Men som sagt var, det är ju ständigt pågående det här. Men det är roligt att se. Så att det är en ganska lång väg då från... Ja. Till att man börjar diskutera det här tills det liksom står det, en tid. Det tar tid, men vi har tid på oss. Ja. Så det känns bra, vi är långsiktiga och jag har varit på plats här sedan 1996. Så vi har liksom jobbat många år och vi vill fortsätta och utveckla anläggningen på ett bra sätt. Och göra anläggningen bättre hela tiden, för det är ju det det handlar om. Vi behöver egentligen inte bli större, men vi behöver bli bättre hela tiden. Och det gör vi genom att utveckla anläggningen. Så det ska vi fortsätta med. När under bygget av den här liften, då, är det så, vad stöter man på för olika typer av utmaningar? Ja. Eller jag menar, rullar allting bara på? Eller? Nej, jag menar, det måste ju finnas... Ja, men det är ju massa saker. Det är ett komplext system. Det är ju, och vi har, just i vårat fall så har vi... Vi nyttjade Leitner från Italien och de ansvarar ju för hela, alltså vi köper en nyckelfärdig lift kan man säga. För när det gäller den processen så då släpper de inte in några andra liksom, utan de säkerställer att det blir ett nyckelfärdigt projekt liksom. Så de delarna, men det är just förberedelse med alla tillstånd och alla lov och hur det ska gå till liksom, och sen händer det såklart massa saker under tiden medan man jobbar liksom, och det är ju tidspress och det är väder och vind som spelar in och det är klart att det händer massa saker, men så man kan säga att från man har bestämt sig och liksom skrivit på att ja, nu bygger vi liften, då tar det ungefär ett år, men alltså planeringstiden innan där är ju flera år liksom, för att få till alla tillstånd och allt sånt där och finansiering inte minst för att lösa de delarna, men som sagt var, vi försöker och vi är jättenöjda och det har varit ett riktigt lyft kan man säga med den här våra gäster härifrån Hälsingland och från Mälardalen och så, det är det vi hör liksom att ja, det var en stor skillnad när den byggdes. Mm. Har du någon favoritdel, ska jag inte säga, men jag tittar ju alltid tillbaka och tycker liksom att där, när de ställer stolparna på plats med helikopter, det är ju speciellt häftigt liksom. Ja. Jag tycker premiären ska man säga, när första gången det var åkare i liften. Ja. Och först, jag minns första gången jag åkte liften, alltså jäkla känsla, vad tyst den gick och snabbt. Och, ja, det var härligt. Ja. Det var härligt. Så, och när man ser hur det fylls med gäster och att det blir som man tänkte. Man tänker ju att det ska bli bra och att det ska bli massa gäster som åker där och sen ser man att det blir som man har trott. Då, det känns ju, det är tillfredsställande. Hur nu har ni ju haft, det finns ju personal här alltid som gör någonting. Mm. Men hur ser det ut nu då efter sommaren, nu när ni börjar dra igång? Vad händer liksom fram till ni öppnar backen? Ja, precis. Nej, men det är ju som många av våran vinterpersonal som jobbar i lift och sånt där och en del som jobbar i hyran och sånt där och med skidpatrull och sånt där börjar ju jobba med cykelparken. Och jobba med driften på, för liften som vi såg nu, den rullar ju året runt i stort sett. Den rullar inte i några dagar i november och sen är det ju i, när vi har stängt i april där, det är som maj månad innan cykelparken öppnar. Annars rullar den ju året runt liksom, så det behövs det ju. Men våran personal
vintertid då som är kvar, som bara jobbar med vinter om man säger så. Vi har ju haft kvar Per Lagerhäll, har jobbat i sommar och klippt gräset här tänkte jag sagt, eller röjt. Han åker med våran maskin och röjer liksom hela sommaren för att hålla nere så att det ska bli snyggt här även sommartid då. Och sen förra veckan så är det ett gäng med Lunne och Viktor och Stefan och Jörgen, de här som de drar igång här nu och kör, röjer backarna. Fortsätter med, det är inte man kommer åt med maskin och maskinröjare, det får ju handröjas liksom. Så vi går ju och handröjer med, för att få bort all sly, för att ju, det ska vara helt slätt, för då behöver det inte komma så mycket snö liksom när vi ska börja jobba med snön. Sen förbereder man snösystem, servar, pissmaskiner, alla liftar, rullband, allt sånt där går sig igenom och underhålls och tas ner och sätts på igen liksom och fixas och donas. Och sen när vi har utvecklingsprojekt då, så görs ju det också nu under den här tiden liksom. Så det var roligt här när vi kom i morse, det är ju full fart redan faktiskt. Ja. Och det är många som inte tror det liksom, ja, vad gör ni på sommaren då? Men det är folk som jobbar året runt med det här och nu är det härligt när det har börjat liksom. Nästa vecka börjar Malin och Emma och han och de här som har med bokningar och skidskola och skidhyra och ekonomi och sånt där. Så då är vi liksom på plats dagen sen kan man säga och tar emot våra gäster liksom och mycket telefon och förberedelse för de olika grejerna som ska hända under vintern. Ni brukar ju ha utförsäljning också på hösten. Ja, precis. Det vart ju en speciell vår förra vinter kan man säga, när vi stängde några dagar tidigare, 8 dagar tidigare än vad vi hade tänkt för coronan. Och det har ju gjort att vi har ju jättemycket grejer kvar. Vi brukar ha en utförsäljning på våren, men det hade vi ju inte den här säsongen. Så därför har vi tänkt om, så inför vintern så kommer vi nu redan i höst här, nu första helgen i oktober, så har vi bestämt att nu kommer vi öppet varje fredag och varje lördag. Fredagar mellan 10 och 16 och lördagar mellan 10 och 14. Varje fredag och lördag från första helgen i oktober och framåt då tills vi öppnar för skidåkning. För att kunna liksom, ja, dels att vi har så mycket grejer som vi, ja, som inte vi har sålt ut förut. Och dels för att anpassa det här då för att kunna göra det på ett bättre sätt nu då när vi har massa saker kvar liksom. Och sen så hoppas vi ju i vanlig ordning, det är ju väder och vind som bestämmer, men vi räknar ju alltid med att kunna öppna anläggningen i slutet på november eller början på december. Och det har vi ju kunnat göra de sista 5 åren i alla fall. Men det är ju väder och vind som bestämmer, så dagligen öppnar vi från 18 december. Men i bästa fall då, om vädret tillåter, så öppnar vi på helgerna tidigare. Och ja, vi har ett fantastiskt snösystem och fantastisk personal som jobbar med snösystem och ser till att vi får snö snabbt helt enkelt. Och då, det är mycket samma personal som har jobbat, så de gör det på, optimerar utifrån väder och vind, och vi är beredda och gör snö när det verkligen går att göra snö då. Så vi hoppas på en tidig säsongstart i år också då. Förra vintern bjöd ju på en del utmaningar på många olika sätt, men bland annat så var ju vädret ovanligt milt och ändå lyckades ni få ihop alla backar och det såg riktigt bra ut hela vintern. Kände du ändå trots det någon gång under säsongen att det här kan bli knepigt alltså, att hålla igång? Nej, alltså det gjorde jag säkert. Men det har du glömt. Ja, det har jag glömt. Nej, men det är ju alltid innan man kan öppna. För när vi väl har kunnat öppna liksom, när vi har fått till det här, vi behöver ungefär 5 dygn med -5 grader eller kallare för att kunna öppna 9 nedfarter och 6 av våra liftar. Och innan man ser att det är klart och klart att det finns, då är det spännande för att se. Det är ju den där kylan måste ju komma. Men i år, jag kollar med SMH i år igen faktiskt, att det var den varmaste januari, december och januari på 150 år någonting. Men ändå lyckades vi att kunna leverera så vi hade alla nedfart och alla liftar öppna till jul.
Och så det känns tryggt för framtiden att det kommer vi fortsätta kunna leverera utifrån ja, det här vädret. Liksom. Så det känns bra. Sen såklart, det är alltid spännande. Och även om vi har fullt med snö i backarna och så här, så vill man ju ändå ha det här naturliga varan med vitt runt omkring. Och som det var i höstas här, så var det en fantastisk start med tidig vinter. Jag vet att liften, cykelparken stängde klockan 15.00 den 3 november. Den 4 november klockan 6.00 på morgonen drog vi igång snökanonerna. Så det var extrem timing där med det där. Och sen så höll vi på med snökanonerna under november och kunde öppna där i början på december. Så det var extremt bra timing liksom. Och en fantastisk Walt Disney-jul som jag kallar det, med snö på trädena och allt sånt där. Sen var det ju udda scen kan man säga, att det var flera dagar med nederbörd i regn i januari och februari och även mars. Det är sällan. Det var ju många anläggningar som hade det ganska tufft. I alla fall i den här regionen kan man väl säga, för norröver var det ju mer eller mindre snörekord. Mm. Men bland annat så fick vi ju Swedish Slopestyle Series. Ja, här. Det var roligt. På grunden. Kul för oss. Ja. Tråkigt för någon annan. Så att, det var ju lite roligt. Mm. Nej, men det är kul med de här delarna. Och det har vi märkt att det är många organisationer och så här som lägger sina, eftersom vi är snösäkra så här, lägger sina utbildningar här. Utbildas mycket skidåkare här. Utbildas mycket ledare från olika organisationer och även en del tävlingar och sånt där som kommer hit då när de vet att vi har bra anläggning för både skidåkning och park och snowboard och sånt där. Så det är roligt såklart. Finns det någonting som liksom sätter extra guldkant på ditt jobb? Vad är det bästa med ditt jobb? Finns det någonting sånt som tycker? Ja, alltså jag tycker det är variationer, men alltså träffa personalen och träffa gästerna. Och det är ju, det glömde jag ju innan liksom, men det är ju det vi jobbar jättemycket nu med på hösten här och även på sommaren och jobba med våran personal och för vi rekryterar ju många liksom som kommer att jobba med oss på vintern. Och i vårat i Järvsöbacken, i våra bolag har vi nästan 150 personer, mellan 130 och 150 personer som jobbar i anläggningen med liftar och skidskola och skidhyra och de här delarna. Och sen finns det ungefär lika många som jobbar på berget i de olika restaurangerna och hotellen och sånt där. Så det är en 250-300 personer som jobbar på berget liksom. Men personalen, det är ju den som, vi har en fantastisk personal. Och det ser fram emot nu. Nu ska vi träffa, vår rekrytering börjar här nu alldeles snart här. Och det är det vi håller på att förbereda mycket nu. Och vi kommer träffa många nya, hoppas vi, stjärnor som ska jobba med oss här nu under början på september här. När vi har en jobbsökardag här, 11 september tror jag det. Och så den delen tycker jag är det bästa med mitt jobb, att få träffa nya människor och få möta, få agera med dem och göra saker med dem. Ha roligt med dem helt enkelt. Så om man vill jobba i Järvsöbacken i vinter, då kan man hålla koll på en Facebook-sida. Ja, precis. Det ligger ute lite grann redan nu. Men 11 september. 11 september kommer vi ha första delen där man kan komma och träffa oss liksom, och träffa de olika avdelningsansvariga. Och även, jag vet, hur restaurangerna och hotellen och sånt där kommer hänga på då och runt där och vara trakna där. Så vi kommer behöva många bra som vill jobba med oss i vinter. Om du fick välja något jobb ute i anläggningen då, vilket som helst, vad skulle det vara? Alltså, jag har provat på alla jobben ute i anläggningen. Det har jag gjort, så, men jag älskar ju att åka skidor liksom. Så alltså, att jobba och lära ut skidåkning och sånt där, det är ju det jag tycker är allra roligast liksom. Men det går som olika. När jag jobbade som skidlärare, då var det det som var det bästa. Sen hittar man massa nya saker som är roligt hela tiden. Och kunna se och utveckla anläggningen och göra det bättre. Och se hur nöjda gäster som kommer fram till en och berättar hur roligt de har haft det. Det är ju att kunna få stå och ta emot den feedbacken.
det är ju det bästa. Så det är det som jag gillar liksom, att få, att folk kommer glada och stolta och kommer med idéer på hur vi ska bli bättre och är engagerade. Och sen att de kommer till oss och säger att ah, men det här var riktigt bra. Då är det ju fantastiskt såklart att få med och ja, tack, tack. Nej, men så det är det bästa. Mm. Om du skulle få beskriva en perfekt vintersäsong, hur skulle den se ut från början till slut? Mycket snö. Först, nej, men mycket tidig vinter, tidig, jag minns om det var 2012 eller något, det var en fantastisk snövinter, det var mycket natursnö hela vintern liksom, och att snön och kylan kommer tidigt så att vi liksom ser att okej, nu kan vi öppna liksom i slutet på november och sen snö på träden hela säsongen, kan man önska det? det blir liksom grädden på moset och då blir det naturligt att man vill åka skidor också. För vi är ju snösäkra här i Järvsö, men man behöver inte långt ut till kusten för att ofta snön försvinner fort. Det skulle man också önska, att folk verkligen kan se hur bra det är här ofta. Fast inte det är det hemma hos dem liksom. Så, men en perfekt, det är mycket, mycket snö och mycket sol såklart. Och gärna lite nysnö på morgonen också. Ja. Vi har ju pratat om nya liften, ny pistmaskin och uppgradering av kanonsystem. Mm. Är det så att man kommer kunna se några nyheter i vinter, eller kommer det ske någonting som vi som gäster kommer kunna se? Ja, alltså vi försöker alltid utifrån våra gäster och våra egna tankar och idéer liksom att utveckla anläggningen, och det kommer vi fortsätta med. Sen hade vi ju en annorlunda säsong förra året såklart. Så vi kommer fokusera på att göra det vi har här ännu bättre kan man säga. Vi kommer alltid göra investeringar i löpande i driftsaker med barnområde och rullband och sånt där. Och vi tittar över grillområden och sånt där och pistmaskiner och snösystem såklart. Det gör det inte ett år utan att vi måste göra snösystemet lite bättre så att vi säkerställer en tidig öppning liksom. Så vi kommer fortsätta att utveckla det vi har liksom och göra det ännu bättre. Och sen hoppas vi kunna ladda för större skillnader för gästerna här i framtiden. Så, men i år blir det ju lite så här att vi ska liksom utveckla det vi har och göra det ännu bättre. Det finns mycket att göra där. Spännande, det ser vi fram emot. Mm. Tiden börjar ta slut så vi ska ta och runda av här lite grann. Jag tänkte, har du någonting så där du skulle vilja... Som jag skulle vilja tillägga. Ja, nej, men det idag ska vi ut och cykla. Det ska vara, man ska dra ut på säsongerna såklart. Man ska nyttja det som man kan göra just nu liksom. Men sen så är det ju vi har ju börjat tänka vinter för fullt, och om det är sådana som tittar på det som behöver boende och så här, så har vi märkt att det är väldigt tryck på boende redan nu inför nästa vinter. Så det är många som vill komma till oss, märker vi redan. Så det känns ju fantastiskt roligt. Och vi hoppas kunna... Ja, jag är sugen på att komma igång nu och att det ska börja bli vinter. Börja bli lite kalla morgnar och sånt här. Kanske inte är någon mer som är det. Men även att det ska börja få lite vinterfeeling igen här. För nu har det varit väldigt varmt länge. Det är ju ett speciellt läge just nu i världen. Men kommer man kunna hitta uppdaterad information på er Facebook-sida, hemsida och så där löpande? Absolut, absolut. Och det är ju så här med covid-19, det lever ju med allihopa. Och det har vi ju verkat under i slutet på förra säsongen. Och man kan ju aldrig sia om framtiden liksom. Men som läget är just nu så räknar vi ju med att kunna öppna i slutet på november då, och dagen från 18 december. Och om smittoläget är som det är just nu och de här restriktionerna som är just nu, så det känns ändå tryggt så sätt att vi vet att vi kan leverera en bra smittsäker produkt liksom. För man är ju ute och åker skidor och ja, har kläder på sig, inte sagt. Så, nej, men vi ser fram emot med tillförsikt mot vintern. Kul!
Ja, nej men jag tror att det är dags att återgå till sommaren då helt enkelt. Ja. Nu har vi vinterpeppar lite grann, så lägger vi det lite på is. Eller på is kan jag inte säga, men vi njuter av sommaren här och så följer vad som händer här i backen. Ni ska väl provtrycka kanonsystemet där framåt september. Ja, då. Det är på gång. Det är tydligt vintertecken får man säga. Stort tack Peter för att du var med. Jag skulle även vilja tacka alla andra som har varit med, alla ni som har tittat. Om det har varit oklart på något vis så har det varit ett enda långt experiment egentligen för att jag ska få chansen att testa på och lära mig massa grejer. Och ni som har hängt med här vet att det går inte alltid som man har tänkt sig. Till och med idag gick det inte riktigt så här 100%, fast det var min största önskan igår kväll. Men nu har jag lärt mig ytterligare en sak så att det känns ändå okej tycker jag. Jag hoppas att ni har haft lika trevligt som jag har haft. Och jag hoppas att vi ses kanske live någon annan gång framöver. Tack Peter. Tack. Ha det gott allihopa.